Hallå. Då sitter jag här, osminkad, naturell och ska snart lägga mig. Jag får nästan ont i lungorna när jag pratar så här. Men det måste ju vara lite sensuellt när man visar skor, har jag förstått. Så att... här har vi min nya sko. Min sko. Inte din sko.